Bam! Alright good folk, välkommen till en ny video, jävla krabbar som mår fett fucking dunder. Det är dag två i Marbella och vad ska man säga? Det är inte så jättevarmt. Nej. Eller, oh jävla vad fan kom King Kong, vilken till, oh kolla det är bra. Han använder sig av blinkersna. Den snygga cykelhanden, ja. Fan, jag vill typ hoppa på den där. Nej, det vill vi inte. Vi tänkte faktiskt dra och kolla lite så här nice båtar och grejer. Där vi var igår, ni såg båtar och grejer, då är det så här mörkt ute. Vi tänkte dra ut nu på dagen och se hur det ser ut nu liksom. Glider runt här lite och vad heter stället? Puerto Banús. Puerto Banús. Jag vet inte om jag säger rätt nu, men det vi tänkte göra är då att vi ska hyra cykel här då. Marbella Bike. Marbella, Marbella Bikes. Ja. så det är planen, hyra cykel om det går och sen cykla dit. Det vore fett nice om vi kunde göra det. Men vad mer ska man säga? Ja, lämna like så kör vi igång med videon. Det där cykelstället vi skulle hyra, det var alla cyklar var redan uthyrda. Så vi drog till en annan och annat ställe och det var stängt där. Och sen drog vi till ett annat ställe. Och det har blivit en spelhall. Ja, det står att det ska vara man ska kunna renta bikes här, men det är alla kasino. Ja, exakt. Så vi letar vidare. Se om vi hittar en kub. Eller så syns vi en Uber. Ja. Så vi hittar några bikes här då, så nu har vi rentat i 24 timmar, så nu kan vi kinga runt i ett dygn. Ja, det är lite det som planen liksom, kinga lite idag, kinga lite imorgon, bara chilla. Det blåser en del, men det brassar vi, det är lugnt. Så jag har en typ vit, du har en blå. Ja, det är grön och jag har blå. Ja, hur fan är den här grön? Men han sa det, green or blue. Ja, han sa att den här, hur är den här grön? Men det är ju det typ. Vi säger att den är grön, men fast den inte är det. Nu drar vi till Puerto Banús. Banús. Alright allihopa, vi bara kingar upp musiken här. Det är riktigt dunder, alltså man ska veta här. Lite music, lite vatten. En annan musik bakom kameran, vi cyklar. Här blåser faktiskt inte nu. Nej, nu. Jävligt. Ja, säger vad vet du? Ja, det kommer säkert komma någon vind. Vi har en GTA-brygga där framme, men vi får se vad vi gör. Det är Diego Pais. Hej då! Hitta dub! Nej, han vill inte. Jo, liten update vad händer här då? Nej men vi hittade någon bro här, jävligt nice. Vi tog lite bilder och grejer, fett som fan faktiskt. Så, jag vet inte, vi är typ framme nu va? Nej. Jo, det är här precis. Ja, alltså det är en bit kvar. Vi cyklar på typ några minuter tror jag dit. Alltså nu ser det ut som att det kanske är mörkt, jag vet inte. Men det är så jävla molnigt bara. Fast man ser att solen är där bakom och vill sticka fram. Den gömmer sig liksom. Den gömmer sig där någonstans, men ni ser inte för isen var lite hög, låg, hög. Hög. Hög, exakt. Snyggt. Tack, jag kan det, vet. Överexponerat och bla bla bla. Kolla, Samuel Kansen grej, förstår ni? Vad fan är som han? Nej, ja, det är det. Jag kommer till Puerto Banús nu. Vi har bytt om från våra mjukisar till lite bättre grejer. Vi drog en liten sneak byt om här inne. Man kan inte springa runt med liksom... Här inne, i mörkret. Här, i mörkret. Man kan inte springa runt med mjukisbyxor här. Vi har lite sandar kvar. Ja. Det är väl typ det. Nu ska vi kolla lite butiker. Kanske köpa lite grejer. Kanske köpa någon båt också. Det såg ut som att det var, det var nice båt här liksom. Blandning går Black Friday. Dealsen kanske är kvar på. Ja, lite grann så. Vi kollar vad som vi ska göra. En Zubaya! Sina läskiga snuterna borta. Jag tror inte bara ser. Han med liksom munkavel och hela jävla skiten. Han kom fram till oss och började snacka spanska. Bara, you can't park here, yada yada yada. Vi bara, okej. Okay. Ja, alltså jag, som jag sa innan, jag tycker spanska poliser är så jävla läskiga. Jag vet inte, jag är typ rädd för dem alltså. Han var ändå schysst. Så vi kunde göra så här, det var okej. Okay. Kör allt bra eller? Ja, så men vad heter den sån här då? Ja, jag vet inte, du vet. Katamaran. Fast, eller, nej, jo det är en katamaran. Hade det varit en trimaran hade det varit tre såna här pinnar. Men nu är det en. All right, det som händer nu precis är att där vi var, där vi drog den där story time. Direkt efter så kommer en snut och bara så åt oss, bara no cameras, no filming och bla bla bla. Så det blir tidsaktiga två gånger nu på typ såhär 10 minuter. Ja och killen. Samma jävla, alltså okej om det var såhär trevlig säkerhetskille, men då kommer ju se ut som de ska fan råna en bank. Ja, typ. Det är så jävla sant, de måste såhär grejer upp. Ja. Helt svarta kläder och typ såhär kevlarhandskar och skit, man bara Ja, lite läbbigt faktiskt, men ja, nu går vi ut därifrån de här båtarna, jag är lite läbbigt liksom, tjena. Alright, vi tänkte dra till en galleria tror jag det är. Jag tror det är en galleria. Vi åkte förbi den på vägen igår. Det är den där uppe med gröna texten. Jag vet inte. Alltså den såg enorm ut från vägen. Jag tror vi går på paus i. Tror jag. Alltså jag vet inte. Det är väldigt big liksom. Vi tänkte vila benen lite degligt. Alltså vi har cyklat väldigt mycket, alltså långt. Det är över 7 kilometer liksom. Ja, det är en bit. Och sen så har vi gått ett tag nu också så måste vila lite, det är sjukt. Sen ska vi cykla tillbaka hela vägen också, så det är fan
Då har vi cyklat alltså 1,5 mil liksom. Det är inte jag van vid, jag menar. Nej, det är ju inte cardio season direkt. Det är off season liksom. Men nu drar vi in här, kolla. Vi försöker hitta där man går in. Alltså det är så oklart egentligen. Här. Men... Här. Det är verkligen enormt alltså. Men det här ser ändå ut som en ingång. Så yes. Jag vet inte om ni ser, men alltså det är så jävla stort här inne. Och jag har hört lite, fått lite inside info om att vakterna är inne jävligt hårda. Så man får verkligen inte dra en recording egentligen. Men Samuel, han kör ändå. Lite smyg. Vad skiten. Ja, Black Friday här alltså. Det hade inte varit kul alltså. Det enda vi vet är att det finns minst 6 våningar. För det har vi sett att det stod på hissen, eller så här, att en hiss var på våning 6. Ja, eftersom Samuel är så bra på att förklara saker vad han vill ha på spanska och engelska och alla andra språk i världen. Så fick han ju då glass istället för milkshake. Jag beställde en milkshake, eller? Nej. Jag beställde en milkshake, men jag fick en glass istället. Men vem bryr sig? Jag bara, sen ett glas vatten, vad är det här? Liksom, jag bara... Ja, men det är för att de ska kunna sälja något. Ja, det är fan sant. Men det här blir fan gat alltså. King Kong. Nu ska vi, alltså. Ja. Ja, alltså jag, ljudeffekterna. Jag är fan, jag är hungrig och jag behöver lite energi känner jag. Så det här kan behövas. Jag bara checka pizza då. All right, nu måste du ha riktigt snabbt här. Men nu ska vi i alla fall... Kinga med våra cyklar, cykla ungefär 8 km hem. BRB 2 kistor, nu drar vi tillbaka till hotellet. Alright allihopa, nu är vi på hotellet och vi parkade våra cyklar. Här då. Jag vet inte, nu är det en liten speciell belysning här så nu ser man ju lite speciell ut också. Ja det gör man ju. Men så här är det. Och vi är fett hungriga igen. Vi har bara käkat pizza. Och jag undrar chokladglassen har jag och du dina två små pancakes liksom. Ja, så jag var verkligen så här, shit vi måste äta något som bara. Nej men vi tar bara en milkshake liksom. Vi är hungriga. För redan då var man lite så här tja. Exakt. Vi har varit och handlat. Vi köpte lite chips, lite mat och sånt. Lite mat och grejer. Vi har köpt så här någon macka så vi ska ha typ så här ikväll lite nattcheck liksom. Ja. Men vi tänkte idag till någon restaurang och käka liksom riktig middag. Ja, det måste vi verkligen göra. Vi är hungriga. Så nu blir jag bara upplämna grejerna på rummet, dega lite, så får vi se vad som händer. God morgon, god middag, god kväll allihopa. Nu är det då dag nummer 3 ska man kunna säga va? Ja, jo, men det är det ju. Det är dag nummer 3 och vi står här i en regnskog. Nej men alltså det regnar här idag vilket är sjukt onajs egentligen. Det är typ det egentligen, fortfarande banar en svea tror jag. Ja, det är alltså det är så här, man kan fortfarande, vi... Ja, du kan ju ha kortbyxor liksom. Ja, jag kör jacka och... Long brother. Ja, så länge jag dumväst på mig så är det lugnt för min del. Ja, nej men jag vet inte riktigt vad, vi tänkte typ så här cyklar. Vi hyrde de här cyklarna i 24 timmar, men han ringde oss idag bara because of the weather, I'm closing now, but you can... return tomorrow. Ja, exakt, lämna tillbaka cyklarna imorgon, så vi ska lämna tillbaka dem imorgon helt enkelt. Så vi har dem idag också, men jag tänker, jag vet inte, igår tyckte jag, på vissa ställen kändes så här cyklarna lite hala typ. Alltså, de var chill som de var chill, det var de, men så här, jag vet inte om jag skulle våga cykla idag. Jo! Det är så, i det här vädret? Ja! Så... Det kan ju bli jävligt lerigt tror jag. För så här, där vi cyklar vid vattnet så låg det sand. Ja, det var sand, ja, exakt. Vi får se vad vi gör i regnet. Men lite regn drar idag. Idag ska vi då gymma. Ja, det kommer att... alltså, grejen var, det här M13 gymmet var på som ni såg i vloggen innan. Ja. Annars, kolla på den. Det var jävligt fett. Men det här ska tydligen vara alltså helt galet. Ja, vi har inte berättat det, men vi träffade ju några första kvällen här. Ja. Ett par fitnessprofiler. Ja, fitnessprofiler. Ja, de har varit här i 2 veckor och gått en sån här PT-utbildning. Så då snackade vi med dem och de sa, men vi har kört på M13, men Reebok eller vad heter det? Ja, Reebok Hybrid. Ja, det ska tydligen, de bara, det är ännu bättre. Och vi tyckte M13 var nice. Så de tipsade om det här, och dit ska vi idag träna. Idag, men jag vet inte riktigt, vad ska vi köra? Alltså typ såhär ryggbicep. Ja, men det blir nog lite back attack tror jag idag. Ja. Möjligtvis lite armar kanske. Ja, också. Jo, man slänger in lite gott och blandat. Så det kommer bli fett som fan. Men vi ser vart dagen tar oss helt enkelt. Ja, nu ska vi äta något tror jag. Snart. Ja, det blir nog så. Nej men tjena, nu sitter vi inne på en hamburgersang. Det är så här, vi hade lite så här mål med resan typ att en hamburgare måste vi testa här i Marbella. Och nu sitter vi på en hamburgersang och inväntar en 200 grams burger. Ja, lite snålt med grammet där kanske, men den glider nog ner. Jag såg att det var lite ost på den också, det är det man söker egentligen. Så sitter på lite mysigt ställe här. Ja. Lite hemtrevligt, lite
Ja, det är varmt och mysigt när det regnar ute, så det är sjukt mysigt. Så vi väntar och börjar, kommer alldeles strax. Hej allihopa, nu är det så att vi nu kollar på, alltså innan den här, alltså Marbella-vloggen innan den här, då, det är Daniel som redigerat den, du vet Dora, Daniel, som begångar er videos och grejer. Han har krigat sönder för den videon och varit uppe hela natten, så han ska cred till det, tack som fan Daniel. Men Daniel är på jobbet just nu och videon håller på att renderas. Och han skulle lägga upp den på Drive så jag kunde ladda ner den. Ja, det låter lite komplicerat. Men Daniel svarar inte någonstans. Men han är på jobbet och han jobbar på Nordic Wellness. Jag tänkte ringa till Nordic Wellness här nu. Och kolla om Daniel svarar. Så nu drar vi en pling här. Tjena, Samuel heter jag. Jag tänkte kolla. Är Daniel där i närheten? Ja, han är. Ja, skulle jag kunna få prata med han? Han som jobbar här alltså. Exakt, exakt. Vill du prata med han? Ja, exakt, exakt. Ja, yes. Hej Daniel, det är Samuel. Oj. Tjena. Vad händer? Jag är på jobbet. Ja, jag vet. Vi... Ja, men vi tänkte vi ringer till jobbet och sådär. Så är det King Kong liksom. Ja. Jag tänkte kolla... nej, men du vet mitt gymkort där. Ja, yes, yes. Bra cheddar, tjock. Men det är det dubbel? Pinne. Du har dubbel cheddar på din. Oh, lyckat med. Det har du också säkert. Det måste jag. Ja. Pinne, det är så här klassiskt ingen bra burgare pinne. Nej. Men vi får hoppas på det bästa liksom. Ja, men det får vi göra. Det kan bli kul. Vi kommer tillbaka med en recension när vi har käkat. Exakt. Alltså jag alltså älskar att hålla på så här med ljudeffekter, egna ljudeffekter. Om ni ser så här på våra snaps och grejer och instastories och grejer, då fattar ni vad jag menar. Men solen börjar fan dyka fram lite lätt, eller vad är det jag ser? Alltså, ni ser ju ingenting. Nej. Då. Jag drar en samestråning så blir det lite shutterlag, men kolla här. Det börjar fan bli jul. Det är jul snart, nej men okej. Hamburgaren, hur smakar den? Ska vi helt ärlig? Vi snackade inte någonting med varandra om vad vi tyckte. Men Nej. Jag säger här nu, jag tyckte den var lite för torr kanske. Och sen var det lite smaklös, men den smaken som kom fram var väldigt så här konstig burgarsmak. Eller? Så här, varför vi förväntade oss ju ingenting. Nej. Vi går in på någon random argentinskt ställe i Spanien. Ja, var det en kryp in? Ja. Alltså... Deras kött såg dock sjukt ut. Ja, det gjorde det. De var så här riktigt fet. Men alltså, det är så här... Alltså jag tror man skulle nog... Nej, det finns inga... Bapp, där. Ja men alltså grejen är svenska så här, burgarkulturen har blivit så jävla tryhard. Ja. Så att det är såhär, var du än är i Sverige kan du så här, gå till vad som helst och bara äta en riktigt god burgare. Här måste du verkligen leta om du ska ha en bra burgare. De flesta är bara sån här pinneburgare liksom. Ja, pinneburgare, ja, det var fan en pinne där. Ja. Med tomat på. Ja men nu har vi lite käk i kaggen för gymmet så... kan vi ladda upp inför det. Tjena allesammans! Ejo, all right. Nu ska vi till gymmet, helt enkelt det har gått någon timme nu. Vi har diggat lite på rummet, vi har inte gjort så jättemycket egentligen, vi har varit ute och fotat lite. Och det är typ det egentligen, men nu ska vi ha gymma, gymmet stänger om typ 1 timme och 40 minuter. Så dit, pumpa och sen dra och käka någonstans, så kommer vi fett nice. Jag är fett taggad på gymmet, vi har hört mycket bra om det. Så nu hoppas vi att det är bra, alltså så här riktigt bra. Annars blir jag fan besviken. Vi inväntar en Uber som kommer när som helst som ska ta sig dit, för det är typ så här 10 minuter ifrån ungefär, eller? Ja, vi får se vad du tar. Vi får se vad du tar helt enkelt. Vår Uber står där, tror jag. Ja, han åker där. Jag kan säga så här, vi har åkt extremt mycket Uber när resan alltså de här dagarna. Det är helt galet. Inte okej. Nej. Det blir Uberfritt. Men grejen är, det är lite problemet med att vi bokar i sista sekund, för vi trodde så här, jaha, det här är ju centrum. Men grejen är att allt händer ju typ i Puerto Banús. Som är typ så här 10 minuter, en kvart ifrån. Det är typ så här 8 kilometer ifrån. Ja. Så då måste vi, alltså man kan säkert plocka buss, men vi vet inte liksom hur, vart och när liksom. Så det går snabbast och lättast med Uber, så vi dammar det liksom. All right allihopa, vi är ute för gymmet nu och nu ska vi in och köra. Här har vi gymmet. Jävlar vad fett det ser ut. Det ser fan nice ut. Ja. Det är så här, vi är typ i en jävla bostadsområde. Ja, det är, eller alltså, här är det typ... Ja, oklart. Ja, det är väldigt oklart vad det här gymmet gör här. Det är så nice gym. Men skitsamma, nu går vi in och köttar. Man måste veta vad man ska köra innan man går in för dörrarna. Annars blir passet, 50% sämre. Och det är en teori som inte stämmer, men jag säger att den stämmer. Jag ska köra armar. Nu bestämmer vi oss fort. Jag ska köra armar och mage. Ja. Jävla... Ja, jag tror inte det blir någon inbrott nu. Stort frågetecken hur man... Ja, ens använder skit. Men vi tar nog in väskorna då, tror jag. Ja, ja. Gymmet verkar fett. Gymmet verkar fett. Litet, men fett. Ja, litet, men fresh. Och det de har såg nice. Det blir nog en like. Tjo, vad händer? Det är cardio i början här.
lite trappa, Sillingen vi kör. Gymmet stänger om en timme och en kvart ungefär. Ja, en timme och 20 minuter precis. Så snabba på lite liksom. Men det är inte perfekt egentligen. Så lite cardio, sen börjar jag på riktigt. Vi började med lite biceps, som sagt i armar då. Så jag började med 5 kg, sen gick jag över till 7,5. Och nu kör jag 12,5. Rullar väl vidare på, vad är nästa steg här? Är de här? Ja, det är 17,5. Okej, okay, så 17,5 snart då. Lär det finnas 15 någonstans nu. Ja, det kanske finns 15 någonstans. Ja, vi får se. Så vi bygger upp lite. Börja inte för tungt på en gång, de här. Börja lågt och sen gå uppåt. Något som sitter rätt stort frågetecken, det är varför de spelar svensk musik här. Vi har lite Freaky, vi har lite Petter har vi haft. Vi har säkert lida på 20 hjärtat eller något ännu konstigt sånt. Ja, det är jävligt bra nog. Men nice. Ja, vi gör Marbella. Chill grej. Vi är klara med passet nu. Nu är vi klara med passet och gymmet stänger om 0 minuter. Nu! Jalla banan för alla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det är fan rör. Fett bra pass, men nu måste vi dra King Kong. Tjena, hur är läget? Nice. Nej, eller vi har gått i typ 1,5 timme. Vi gick från San Pedro hit. Från gymmet? Ja, hit. Till Puerto Banús sitter vi nu på något svettigt kebabställe. Det var lite problem med videon här innan. För Danne hade så här redigerat fel och lagt in dubbla klipp och lite grejer. Så vi var tvungna att liksom... Alltså videon vi la upp, alltså videon innan här? Ja, den videon innan den. Den skulle ju ut nu, så det var det vi höll på med. Och det regnar skitmycket, så vi är helt genomblöta och min jacka liksom. Tjena. Men nu är vi jävligt taggade på en krubb och sen en Uber tillbaka till hotellrummet och bara chilla. Vi åker imorgon vid 12-tiden. Exakt. Så vi måste sova lite. Bara ta det chill. Vi är så jävla hungriga. Det här visar hur hungriga vi är ungefär. Eller vi var. Eller ja, så vi har ju lite såhär chokladfingrar på rummet också. Så det blir nog knap lite på dem. Lite guacamole och lite chips. Och lite fotboll där bak. Trevligt, vi tar en Uber hem nu, det regnar som fan, vi är blöta, kalla, trötta. Se om vi blir friska eller sjuka. Ja, hejdå. Mysigt med bra väder. Tjena allihopa, tillbaka på banan med Minecraft. Då borstas av med tänderna på dagens video. Nu sitter vi nu på väg till typ deras bussterminal för att ta en transferbuss till flygplatsen. Och det här är den sista bussen egentligen vi kan ta för att hinna med flyget. Det måste vara det, va? Ja, sen är det bara Uber typ 700 kronor om vi missar här. Ja, och grejen är att bussen går om hur många minuter? Ja, den går om 13 minuter i alla fall och det tar oss typ 7 minuter härifrån. Ja, står det 7 minuter att åka dit, så... Det är verkligen jävla banan för alla. Det är helt galet. Alltså. Det är mycket trafik också. Ja. Det luktar lite frolle, men det borde vara lugnt. Eller jag vet inte. Ja, det är läskigt. Alltså, den här morgonen har varit fett stressig. Vi vaknade vid typ så här 10-11 och vi hade hyrt några cyklar ju. Och de skulle vi lämna in vid 11. Så vi bara upp och hoppa, ta dem snabbt och bara åka och lämna in dem. Och sen bara kollade vi bara klockan var shit. Vi kollade så här bussen när de gick till... För det är så här skitkonstigt, alltså på spanska. Så jag var tvungen att kolla ner alla PDF med så här busstider och allt bara på spanska och jag vet inte fan. Ja, så det är lite stressigt just nu, men det här borde funka. Eller så gör vi som jag gjorde i Skåne och missar flyget, fast det vill vi inte göra. Ja, vi ses. Grejen är att vi bokar ju sista sekund, så vi har en skitkaff flygning idag där vi måste mellanlanda i Oslo i typ 2,5 timme. Ja, så vi ska till Norge då, Oslo. Tum upp.
Gracias. Right, nu är vi inne på nära bussterminalen och det är en liten kö här till att köpa biljetterna. Bussen går om typ 5 min kanske, 4, vet ni. Nu är jag lite rädd hur det ska gå. Det är här man ska ha pengar, kontant, som man kan bara ge till. Ja, exakt. Okej, update. Vi kom med på bussen. Fråga mig inte hur. Det här var det sjukaste. Verkligen sista, inte minuten, utan sekunden. Ja, galet. Ja, vi kom precis hit och sa han bara, men är det här rätt terminal? Och jag bara, ja, men det känns väl bra. Nej, det känns väl bra. Kanske. Kanske. Vi satt ju på en parkering här ute. Och sen bara gick vi in. Och det känns ju, det här är väl kanske rimligt. Ja, alltså det här är ju en security. Är man inne så är man inne. Det är inte så mycket mer med det. Men på Arlanda finns det liksom 5 olika terminaler. Det här är en av dem. Det här är en jävla u-land liksom. Vad fan, det är väl all, de skickar bara in alla på samma ställe. Så springer man till ett litet plan och så får man åka hem. Okej, vi går in här och hoppas på det bästa. Ja. Hej då. Salavi! Det här får vi se hur det går. Jag har så här guldkort på Star Alliance. Alltså SAS, alla de flygbolagen. Samuel har nog annat konstigt skit. På någon jävla... Priority-grej. Ja, jag vet inte fan vad det är. Så vi får se om det går. Vi kanske borde klicka på hissen. All right, Europa. Vi lyckades faktiskt komma in här. De hade ingen såhär SAS-grej. Så du drog in mig på Arlanda. På launchen där. Ja. Och nu drog jag in dig på den här launchen här. Sen är det din tur igen. Sen är jag igen. Ja. Men det här är fan lite random. För jag kör plus 1 eller plus 4 på mitt kort. Mm. Men Samuel är inte plus någon. Men han var broder och släppte in oss ändå. Ja, jag vet inte. Jag var på Lanzarote. Då fick inte jag ta in Daniel där i launchen. Då fick bara jag in själv. Men nu fick Alpsing följa mig in. Ja. It's okay. Ja. För jag bara, we have priority pass too. Så trodde han säkert att jag också hade det. Aha, okej. Okay. Och inte ville kolla mitt då. Men han såg att du hade och det var lugnt. Ja, någonting. Inne är vi i alla fall. Inne är vi i alla fall och det är spännande. Och en grej, när vi gick in i securityn så boardade Samuel med mitt boardingpass och jag med Samuels. För när vi tog upp dem och gav till han så hade vi varandras boardingpass. Så han bara, jag heter Alexander. Wait, who is Samuel? Vi bara, nu ser jag Alexander. Ja. Jag sa, jag heter Alpsig liksom. Ja, och jag bara, I'm Samuel. Ja, så det är så här. Ja. Men det var inte meningen liksom, det var väl så. Men en liten snabb check så hur det ser ut här inne bara, om man ställer sig. Ching chong ping pong. Ja, ska vi gå och kolla utbudet eller? Ja men det gör vi. Ta åt dem vad det är kallt. Fy fan, nu är vi framme i Norge. Ja. Och det här är fan, vi går inte ens utomhus så det är kallt. Då vet man att det är fan inte varmt alltså. Nej. Ja. Kom här lite på nu. Alright, lite så update varför vi inte vloggade förut när vi efter vi var i launchen där borta och grejer och på planet så. Det var för att minneskortet dog när vi satt upp i launchen och jag vill bara säga att när vi satt i launchen så var det liksom ett last call liksom bara ni måste komma till gaten nu och jag alltså var de sista som gick på flyget och det var fan det var inte sista minuten, det var sista sekunden alltså igen här. Fy fan vad vi var nära på att missa det här flyget, men nu är vi i Oslo och nu ska vi dega här typ 2 timmar, gå in på launchen här. Nu är det du som driver med på launchen. Ja, och jag skulle nog säga att det var faktiskt mitt fel att vi var så sena. Du bara, jag ska gå och byta om det så här. Ja, typ jag sprang ut från toan och bara, åh jävlar, vi måste skynda oss här. Men, och du bara gick in och bara så här, chillade liksom. Så jag var så här, men det är inget problem, planet går liksom typ 3. Men de börjar boarda redan, alltså 2 typ, men ja, jag var så här. Ja. Ja, och grejen är att man hinner ju alltid. Det är ju lugnt liksom. De lämnar inte oss. Hallå. Ja, ja. Mig lämnar de igång men... Ja, men ja. Det gör. Du var i Danmark då så. Jag var i Danmark, ja. Ching chong ching chong. Tjena, hej läget, nice. Lite soppa, lite macka, lite bacon, lite tuna, lite saus, lite dricka, lite... Ja, jag tog bara en skitsnabb portion. Jag är så fucking hungrig. Jag bara kom in här och först bara sprang upp lite. Det här är lite kycklingbollar och soppa typ. Är det chicken? Ja, pappa sa det. Ja, det är lite roligt. Min pappa flög från Oslo för typ 2 timmar sedan. Så han bara, ja men fan, det är kyckling med soppa och liksom typ såhär allting. Så, okej, okay. Ja. King Kong. Ja, jag måste äta. Jag är så jävla hungrig. Hej då. Är det godnatt för dig nu eller? Ja, nej men... god morgon, god middag, god kväll, men nu är det godnatt så att... godnatt från Oslo. Ja, men där från Oslo typ. Jag ska lägga mig där. Oj, kolla flären! Kolla flären! Kort flyg till Dalarna ikväll, 40 minuter, det är 50. Alright, Olof, nu är vi på flygplanet på väg till Norge. Radi lyfter om typ 10 min. Så... Var
en kind som glider in. Det är jätteroligt att sätta kinden i så här kanten på distortionen. För det är så här fisheye. Ja. Men i alla fall, nu drar vi hem till Norge. Det ska egentligen ta en timme, men det drar vi hem till Norge. Då drar vi hem från Norge. Det ska bara ta 40 minuter. Eller det ska ta en timme, men det tar 40 minuter nu istället på. Kom med Rory i en rälsebil. Ja. Så vi ses i Svea. Dock är det kallare i Norge. Lite på 7 minus här i Sverige, 3 minus. Så... Jag tyckte att det skulle vara kallt, så vi får se vad som händer här på fram. Hejdå. Och så ska det regna fel. Det är alltid kul. Ja, det går av nu. Alltså, så... Vi har landat. Det är ju fett. Maxat! Alltså... Tyst för dig. Alltså, jag orkar inte. Kolla Alpstigs Instastory, den är fucking lyckligt. Och... Allihopa följ Alpstig. Jag lägger upp jättemycket hela tiden. Han är så jävla aktiv. Ja. Alltså, det var daily fyr. Update typ 4 gånger om i Marbella. Ja. Det är ändå så sjukt. Även fast, alltså, jag har ju slagit sönder min kanon så jag lägger typ aldrig upp något. Let's breathe liksom. Yo! Hej, vi är tillbaka i Stockholm nu. Fan, bra jävla helg, helt ärligt nu. Ja. Vi hade en riktigt rolig helg. Nu kommer vår AliExpress här som ska ta oss till centralen sen hämta 10 upp oss. Men jag känner att vi avslutar bloggen här. Tack så mycket för att ni kollade på den. Om ni gillade allt vi gjorde i Marbella, om ni tyckte det var nice, roligt att kolla på, lämna like, glöm inte att prenumerera på kanalen nya. Som sagt, vid 200k subs kommer jag släppa en 20 000 calorie challenge video. Då kommer jag filma den, sen släpper jag den någon gång. Vi kommer bli sjukt nice. Glöm inte att följa på Instagram också, sampv2, link down below. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Tumme upp, nu hoppar vi på. Spring! Vänta du.